om det nu är någon som har missat det så är vi alltså i London. Vi ska träffa svensk pokers största stjärna, Martin Jakobsson. Om bara några dagar har han chansen att skriva svensk pokerhistoria. Han ska snart spela pokervärldens mest prestigefyllda finalbord i WSOP Main Event. Av 6683 spelare är de nu bara 9 kvar. Martin har nu dragit in mest pengar av alla svenskar genom tiderna i live-turneringar. Över 5,5 miljoner dollar. Men det kan nu bli betydligt mer. Med ett första pris på 10 miljoner dollar, en världsmästartitel och evig ära i potten, undrar man ju hur han känner sig. Hur har han förberett sig och vem är han bakom den coola ismannenfasad han visar upp vid pokerborden? Det ska jag ta reda på. Tjena Martin, hej! Hur är läget? Det var länge sedan. Ja, det var det. Inte så länge sedan, men det kanske har hänt mycket sen sist. Kom in. Tack! Jag tänkte sticka och träna, så att du kan ge mig om nu. Oj, oj, vilken press jag känner. Okej, okay. Ja, men du gör det. Ja. Jag behöver det, kan jag säga. All right. Ja, men byt om då. Jag byter om och så kör vi. Senast vi sågs, ja. Då har det precis blivit klart att du ska spela finalbord med Super Mang. Ja, just det. Var i Vegas. Ja. Då var det som att du inte riktigt hade fattat vad som hade hänt. Det var rätt mycket i din skalle då, kände jag. Ja, man var lite extas. Vad har hänt sen dess då? Första månaden tog jag mest lugnt. Liksom. Mm. Där hade jag varit i Vegas så länge. Jag ville mest koppla av. Liksom, och sen åkte jag på ett semester i St. Lucia 2 veckor. Så det är väldigt nice att ladda om batterierna. Hur mycket tränar du egentligen? Precis varje dag. Varje dag. Alltså jag tycker det är roligt. Men sen är det skönt också att känna sig i bra form. Ja. Känner alltså både du, mentalt och fysiskt. Känner du att han gör dig till en bättre pokerspelare också? Ja, absolut. När det handlar om att sitta i 12 timmar i sträck, ja, i en vecka. Är du försäkrad? Har du jag tror att jag ska spela i ryggen. Men du, under WSOP där, under main, du hade ju en del tricks för dig. Alltså rent, kan jag tänka, personliga fysiska tips eller tricks. Till exempel under middagspauserna så käkade inte du mat, tyckte du tog massage istället. Ja, precis. Vad var tanken bakom det? Nej, men jag kom på att det passade mig bättre, ja, för att jag skulle hålla mig fräsch under de sista dagens sista timmar. Har du fler sådana här tricks för att kunna hålla fokus under så extremt långa dagar, eller? Ja, det har jag väl. Alltså träning är väl en stor del. Ja. Men att prioritera sömn och äta liksom bra kost som min kropp svarar bra på. Så jag börjar en del yoga och meditation. Vi pratade om det innan. Om du var religiös, ja, då skulle du nog vara buddhist eller hindu, tror jag. Ja, det är väl den mest ateistiska religionen. Ja. Så andas djupt. Så rak i rygg men slappna av samtidigt. Ja, det måste jag tänka på när jag spelar poker live faktiskt. Ja, jättemycket. Jag känner att man sitter så här plötsligt. Ja, visst. Det är inte alls lätt.
utan det är väl egentligen den största utmaningen med att spela poker, skulle jag säga. Sitta rakt i ryggen? Ja. Ja. Alltså både live och online, liksom, det spelar ingen roll hur sköna stolarna är. Efter ett tag liksom, när man blir trött så släpper hållningen. Jag har kollat in Chris Björin. Ja. Han sitter som en stenstol i ryggen, alltså. Ja. Han är spikrak. Oh, fan. Kanske därför som han har lyckats så bra. Det är möjligt. Han kanske gör yoga. Ja. Det är något jag märker, att alla som gör yoga har en bra hållning. Liksom. Alltså. Du som sagt har ju en kockutbildning i bagaget. Ja, det var ett par år sedan. Ja. Se om man kommer ihåg. Men ska vi se om vi kan slänga ihop något kanske? Det kan vi göra. Ja. Men det första målet är väl att ta oss till finalbordet. Men ja, det är väl egentligen nu som det börjar. Det är då det viktigaste kvar. Ja, exakt. Så det gäller ju alltså att försöka göra i alla turneringar, liksom, sätta upp delmål. Jag tror inte att det är en bra strategi att sätta sig ner första dagen och tänka att nu ska jag vinna den här turneringen. I alla fall inte en turnering som utspelar sig under 7-8 dagar. Man får liksom sätta upp delmål. Så nu ska jag ta mig ut till dag 2. Dag 2 ska jag ta mig ut till dag 3. Dag 3 ska jag ta mig in i pengarna och så vidare. Och skaffa sig liksom bästa förutsättningen för nästa dag eller nästa delmål. Hur ser delmålen ut inför finalbordet då? Ja, nu är det som sagt inte så mycket delmål kvar, utan nu är det bara att gå för det. Vad brukar du äta? Jag käkar mest grönsaker. Ja, men det är gott. Det är supergott. Kokos! Jag skalar den. Vad är det? Jag köpte makrill, det gillar jag. Oh, det är gott. Det gillar jag. Och så kul. Det känns som att du har ett väldigt välutrustat kök. Ja, relativt. De sa att den här kan man alltså... den här... Vad var det? Det är automatisk. Ja, man får ge lite tid. Vad är allt det här för något då? Det här är mina vitaminer. Det är mycket vitaminer. Så, ja. Men gör de någon nytta då? Det vet jag inte. D-vitamin, det är den viktigaste vitaminen som man får naturligt av solen, men inte så mycket här. Nej. I London. Nej. Säkert inte i Sverige heller. Kryllolja, det är en typ av omega-3. Också bra. Finns ju naturligt i makrill. Mm. Det här är en variant av magnesium. Det här är en variant av kreatin som man tar innan man tränar. Och det här är en blandning av kinesiska svampar och ashwagandha, som är en ayurvedisk ört. Kan man också ta innan man tränar. Det ska vara bra för syreomsättningen. Kinesiska svampar. Ja, spännande. Hur har du förberett dig då under de här månaderna som gått sen det blev klart? Men det är en del grejer, liksom, alltså spel... tekniska grejer som jag vill förbättra och känna mig mer säker på. Mm. Så lite alltså, matematiska uträkningar och också läsa på
och mot spelarna och försöka lista ut vad de kommer ha för spelplan och hur jag kan exploatera den till max. Jag kollar lite de här spelarna som är på frontboard nu. Jag såg att tre av dem slår ju till och med jag i inspelade pengar till exempel. Norrmannen har bara $15,000 totalt. Och, hur ser du på det? Att några verkar vara rätt... Ja, de verkar vara det på pappret, men samtidigt så alltså, de spelar med norrmannen till exempel. Han spelar High Stakes PLO på nätet. Okay. Så att han kör bara cash games egentligen. Så att det är många som... jag tror att alla förutom Billy Pappas fotbollsspelaren spelar professionellt. Den som har mest rutin så är du den som har klart mest rutin av alla på finalbordet. Hur känns det liksom? Hur ser du på det? Att ändå så många anser att du kanske är den bästa spelaren som är kvar? Mm. Jo, det känns ju bra. Alltså, det är ett skönt övertag att ha från den mentala biten. Liksom. Mm. I och med att det handlar så mycket om just det. Hur man förbereder sig, vad man har för inställning. Men som sagt, alltså de flesta kommer nog läsa på och spela fler turneringar under tiden. Mm. Så att de kommer ha bättre koll. Jag kan ju förbereda mig så gott jag kan, men jag måste vara flexibel i min spelplan. Liksom. Mm. Jag kan inte komma dit med en spelplan och förvänta mig att de ska spela på ett visst sätt. Och sen visar det sig att de har en helt annan strategi än vad jag hade räknat med. Så jag måste hela tiden anpassa mitt spel efter hur de spelar och speciellt vad de har för taktik. Liksom om deras främsta mål är att hoppa upp i pengaplaceringarna eller om de... som jag kommer gå för vinst. Ja, spännande. Ja. Hugger vi in melonen igen eller vad? Vad är det här, Martin? Martins restaurang. Ja, det har syrran gjort. Är det du där i mitten? Ja, precis. Utklippt. Var drömmen att ha en egen restaurang eller vad? Alltså, jag gjorde det när jag var yngre. Mm. Sen började jag jobba på restaurang själv och fick se bakom kulisserna och träffa ägarna och de verkade inte speciellt lyckliga, så att det var inget som blev långvarigt. Okej, okay. Du märkte direkt att det inte var något för dig? Och äga restaurang, nej. Jag tyckte det var kul att jobba på restaurang. Ja. Eller, det har ju sina för- och nackdelar. Det är ju som riktigt hårt arbete. Ja. Långa pass och långa kvällar. Men ja, det är kul. När insåg du att jag kan bli riktigt bra i poker? Jag vet inte. Jag har fortfarande inte insett det. Nu borde jag ändå. Jag bara rider på vågen. Jag vet faktiskt inte. Jag tog aldrig liksom klivet och sa att nu ska jag köra professionellt. Utan det har bara blivit så. Mm. Det här det spelas då? Ja, här spelas det. Oj, oj, oj. Så jag har precis köpt nytt skrivbord som är höj- och sänkbart. Så att när jag börjar säcka ihop på kvällen så... Det är grymt! Så kan man stå och jobba. Det är nice. Är det här rätt? Ja, så har jag spegeln där så att jag ser att jag... Du ser att det står här. Allt blir lätt så att om man står för länge, då kommer man på sig själv att man står du hänger här liksom. Och då är det dags att sätta sig och... Och samma sak när man sitter. Så direkt när man börjar säcka ihop. Mm. Jag kanske står en 2 timmar och sen sitter 2 timmar och så växlar så. Vad är roligast, live eller nät? Jag gillar kombinationen av båda. Mm. Jag tror inte jag skulle vilja... Jag känner att när jag spelat live länge så börjar man sukta efter online. Och fördelarna det har är att man är inte fast vid ett pokerbord med... 8 andra personer som man kanske inte annars hade umgåtts med, utan man kan sitta i sin hemmamiljö liksom, och när det är över så är liksom, har man sovrummet i rummet bredvid. Ja. Men det har ju sina nackdelar också. Liksom. Och samma sak när det har varit mycket på nätet så börjar jag se fram emot livepokern och komma ut och träffa människor. Vad heter han? Chaps.
Men Chubbs? Mr. Chubbs. Chubbs? Betyder inte det... Vad betyder det? Knubbis. Det är knubbis. Knubbis. Ja. Otroligt. Det ser ut som en sån här utställningskatt. Den är väldigt fin. Den ligger på kudden. Åh, den är trött. Är du kattmänniska? Ja, jag har ju blivit det. Ja. Nej, men... Man insåg väl inte hur mycket man... hur starkt man kände för djur innan man skaffade katt, liksom. Det är så. Det är han som håller ställningarna, jag är inte hemma. Hur har din familj? Hur ser de på hela den här fantastiska historien? Nej, men de tycker väl att det är jättekul att det går bra fortfarande. Det var liksom att ta sig till finalbordet. Jag vill inte om de förstår liksom hur stort det är. Men de vet ju liksom att det betyder mycket för mig, så att det betyder mycket för dem också. Mm. Kommer de vara på plats då när det gäller i Vegas? Ja, jag tror att hela familjen ser om syran får leder från skolan. Ja. Det känns... Känns det som en trygghet att få med sig familjen dit, eller är det ja, ingen alltså roll? Jo, det gör det. Det är både och. Alltså jag, känslor har egentligen ingen plats i poker, enligt mig. Utan det är något som jag försöker koppla bort när jag spelar, liksom, och bara fokusera på spelet. Och det är klart att det vore enklare om de inte var där. När jag tog mig till finalbordet, då var jag i princip själv i Vegas. Alla bolare och så hade jag dragit. Liksom. Alla ville lämna så fort de bustade mig. Så dag 4, då var det liksom, i princip bara jag kvar. Som bodde ensam på ett hotell. Liksom. Och jag hade mina rutiner. Och, liksom, och det kändes bra det med. Men samtidigt så måste man ju kunna njuta av upplevelsen också. Och inte ta det för seriöst. För att då tror jag att det kan hända att man ångrar sig i efterhand, liksom, att man inte passade på, liksom, och... Känns det skönt att dela upplevelsen då med familjen? Ja, exakt. Ja. Det gör det ju. Mm. I och med att det betyder så mycket känslomässigt, liksom. Har du, Martin, är det klart? Ja, det känns som det. Vad ska vi kalla den här maträtten då? Jag vet inte, Martins special. Martins special. Snabbt och enkelt. Ja. Och hungern är den bästa kryddan. Men du, jag tänkte också, det är en väldigt skev prisstruktur i mig. Ja. Alltså, det är 10 miljoner dollar. Det blir det när man garanterar 10 miljoner till vinnaren och ingenting till någon annan. Hur kommer det påverka din taktik på bordet? Det kommer ju helt klart tas i beräkning när man ser över ICM-situationer och sånt. Mm. Så när man är i andra lägen där det inte är sån första pris där första priset är så tungt i förhållande till de övriga placeringarna, så tar man större hänsyn till ICM. Alltså man spelar, man väntar ut stackarna som är grundare än man själv. Medan här så man ska inte bara spela dumdristigt, liksom, och vara allt för aggressiv, men så beror det också, liksom, på vad motspelarna har för taktik. Men rent generellt så känns det som att de flesta kommer ta det väldigt försiktigt ändå, i och med att det skiljer 200 000 mellan 9:e platsen och 8:e platsen.
Men som jag ser det så det skiljer mer mellan första och andra priset än vad det gör mellan andra och nionde priset. Ja. Så att om man ser på det så blir beslutet rätt enkelt liksom att man måste satsa för att vinna. Mm. Samtidigt är nästan varje placering är ju lika mycket pengar som att vinna en riktigt stor turnering i till vardags. Precis. Så att säga. Det är där det blir lite skevt. Mm. Men man får liksom inte påminna sig om hur mycket pengar det rör sig om, utan liksom behålla fokus att det är vinnaren som gäller. Och sen är det som sagt inte, alltså det handlar inte bara om pengarna, utan det främsta för mig är ju att vinna liksom. Jag skulle kunna tänka mig att ta nionde plats, nionde placeringspengar för att vinna. Asså? Ja, utan det är tvekan. Värt en $9 million för att få den här. Ja, fast jag vill inte att jag vill inte göra någon deal så. Nej. Men det är också det har varit snack om att kanske göra någon deal. Men alltså för det första så vill VSOP inte att vi gör det. Nej. Speciellt inte officiellt. Men sen kommer det ju också, om vi inte gör en deal, så kommer det påverka mina motspelares spel. Mm. Så att det är ju till min fördel om jag väljer att gå för det. Men däremot, om du hamnar i ett zapp och nu har jag rätt jämna stackar. Exakt, headsap då. 5 miljoner headsap. Det är väl inget man drömmer om, speciellt inte med mina resultat i headsap-situationer. Men det är ju såklart någonting som jag kommer ägna stort fokus åt, liksom, att förbättra mitt headsap-spel så att jag känner mig... För som turneringsspelare så är det ganska... Så är det ganska ovanligt att man har mycket heads-up-rutin i och med att det är så få situationer där det hamnar heads-up. Det är liksom bara när du kommer ett eller två. Hur många stora andraplatser har du? Jag kommer två, en gång i en VPT, två gånger i en EPT. Ja, det blir egentligen bara tre. Men sen finns det en massa andra, jag har kommit på många gånger online. Men hur sätter det på psyket då liksom? Om du säger att du vill gå för vinsten, men känner du dig som en vinnare nu eller hur? Jag känner att alla de här andra platserna och alla finalbord jag haft genom åren leder upp till det här ögonblicket, att det har varit meningen. Mm. För att det kommer göra att den här vinsten kommer kännas så mycket bättre än om jag redan hade vunnit tre EPT-er. Det är en helig tanke. Mm. Att allt du har gjort nu, fram tills nu, det kommer... Om någon sa till dig, du får en tredje plats, du kan inte ha plats, men du får tredje platsen. Skulle du ta den då, eller skulle du spela? Jag skulle inte ta andra platsen heller. Du skulle inte göra det? Nej. Av samma anledning, som att jag skulle ta... nionde plats placeringspengar för att vinna. Ja. Men jag vill ju liksom förtjäna det också. Alltså det är ju halva grejen, känslan av att ha vunnit VM. Mm. Liksom ha slagit 6600 spelare i en så pass stor turnering och liksom bli historisk och kunna tänka tillbaka på det. Men vi måste ändå prata någonting. Du vill inte prata så mycket om pengar, jag vet. Men $10 million. Vet du hur mycket pengar det är? I svenska kronor eller? Ja, alltså bara... Cheeseburger. Ja, exakt. Hur många cheeseburger får man för $10 million? Men jag räknar ut att det är 230 normal svenska årslöner. Ja. Går det att förstå det liksom, eller hur sätter man, kan du sätta det i ett sammanhang liksom? Nej. det var ett tag som man jobbade och hade en normal månadslön. Ofta så går ju lönen liksom så här. Så. Mm. Ibland så plussar man, ibland så backar man. Det är liksom situationen.
Så att, nej, men det är ju kul att det kommer att gå bra, liksom, trygga upp lite för, mm. för framtiden. Men samtidigt så ligger jag inte så mycket värde vid pengarna. Så. Det är skönt. Alltså, du verkar ärlig när du säger att pengarna är inte vad som gör dig lycklig. Nej, jag hoppas inte att det är så i alla fall. Nej. Men ändå, om du nu skulle vinna eller komma två, eller det är mycket pengar vilket som, skulle du använda de här pengarna till att förverkliga någon annan dröm i livet som du har, eller hur? Mm. Ja, vi har skissat på lite affärsplaner som är eventuellt funderar på att starta upp någon gång i framtiden. Just nu så har jag sagt till mig själv att jag tänker fortsätta spela poker så länge jag tycker det är roligt liksom, och, mm. och har motivation för det. Så just nu är det fokus på pokern, och speciellt nu med finalbordet såklart. Men sen får vi se efter november liksom, hur det känns. Vilken bransch skulle det vara som du skulle vilja... McDonald's. Köper upp 5 McDonald's. Ja, det känns som du. Det är min passion. Nej, men jag tror att det är viktigt att göra någonting som man känner sig motiverad av och som man brinner för. Mm. Så att med det i fokus så kommer det nog bli någonting inom hälsa och matbranschen. Kanske ingen restaurang, utan mer än att jag skulle vilja öppna ett alternativ för enklare mat. Alltså, inte direkt snabbmat har ganska dåligt rykte, men jag tror att man kan göra det finns gott om utrymme för nyttig snabbmat. Ja, ungefär. Ja. Du, Martin. Mm. Du ska jättetack för att vi fick komma hit. Ja, tack för att ni ville komma. Och visa lite träningsgrejer och bjuda på en käk. Och... Ja. Ja, tack, det var jättekul. Jag är så välkommen. Nu hoppas vi bara att vi ses i Vegas så att det går fantastiskt bra för dig. Ja. Lycka till Martin. Ja. Jättekul att du fick komma. Ha det så fint. Ja, detsamma. Hej då! Hej då! Jag tror ta mig fara och att jag precis har spenderat en hel dag med den perfekta pokerspelaren. Han tränar varje dag, kan laga mat på främmande grönsaker, är djurvän och har ett skrivbord som man kan justera höjden på. Jag menar, hur psykar man en sån människa vid pokerborden? Det går inte. Vi hade inte kunnat få en bättre lämpad svensk representant på finalbordet i VS Open Main Event. Den 10 november avgörs det. Vilken rysare! Heja Martin! Heja Sverige! Och hej då, London!